Hejsan och välkomna till åttonde delen av Förspel. I kväll är det dags för det prestigefyllda mötet mellan Danmark och Sverige. Och i dagens gäst är ingen mindre än Sabina Jakobsen, som är hälften dansk och hälften svensk, kan man säga. Välkommen. Ja, tack så mycket. För vilket lag klappar hjärtat ikväll då? Båda två, får jag väl säga. Det ska bli, jag tycker Danmark spelar en jättebra handboll och väldigt roligt att kolla på. Men sen tycker jag att Sverige har gjort otroligt bra att gå till en semifinal också, som de är ju klara för. Och det är klart att jag hejar på dem också. Ja, men så är det. Och på ett sätt är det kanske lite bra att båda är ju faktiskt klara för semifinal. Det kvittar vem som vinner, så står det en Sabina som vinner. Det är rätt skönt. Eller hur? Det är som Italien spelar mot Sverige. Det är fantastiskt skönt för mig. Johan Zanotti, välkommen. Tack. Du, den här matchen, vad betyder den egentligen? Alltså, för det har varit olika bud. Wihlbeck har sagt att han skulle vila spelare. Han har, ja, och olika sådär. Och sen ändå är det kanske bra att vinna den i alla fall, för man är inne i en bra trend. Ja, inte bara det. Jag tror det är viktigt att vinna matchen överhuvudtaget, för att bli etta i en grupp är alltid bättre än att bli tvåa i en grupp. Och sen att Wihlbeck ska vila spelare hit och dit. Och så. Han är en lurig jävel, Wihlbeck. Det har vi kommit fram till nu, eller hur? Och del 8 har jag fortfarande inte fattat det, men så är det. Så är det. Jag går på allt. Ja. Men hörni, igår fick vi ett litet chockbesked faktiskt, att Kim Andersson har fått en fraktur i tummen. Vad betyder det för Sverige? Det betyder mycket. Han är ju en stor spelare liksom och betyder mycket för laget. Men han har en väldigt bra ersättare också, så jag Oskar Karlén. Nej, han får väl ta sitt ansvar ikväll och framöver. Nu kommer Johan Jakobsson in här. Han kan bli en otrevlig överraskning faktiskt. För jag tycker han är ruskigt bra. Alltså. Han kan ju faktiskt skjuta, stänka in från 10 meter. Alltså. Kan han faktiskt göra. Alltså. Så pass bra skott och häng har han. Han är ju... Om Kim är atletisk bygg, så är Jakobsson minst lika atletisk bygg som honom. Så att, det blir en fräck lösning, tycker jag. Bästa lösningen möjliga som finns. Alltså. Okej. Okay. För jag tänkte ett tag i den här förturneringen i Danmark, så använder man ju så mycket av Kim Ekdahl Durie på som högernia. Det kan inte vara någon lösning för avlastning till Oskar. Tycker jag säkert det kan vara. Men Kim har inte kört där så mycket egentligen. Han körde ett par matcher och Lugi. Så har Staffan tjuvtittat på Lugi där förmodligen. Så att, jag tycker att de ska behålla Kim som vänsternia. Det tycker jag de ska göra. Och så köra med Oskar till han spyr, tycker jag. Du Sabina, du var ju med och tog EM-silver nu i Danmark och Norge. Men du spelade också på fel position, eller gjorde du inte det? Jo. Hur var det? Nej, men alltså, jag fick ju den rollen och då är det bara in och ta det liksom. Sen är det bara att köra 100% på det och tro på det liksom. Och det är ju ovant i början, men sen kommer man in i det så får man självförtroende, så går det bra liksom. Sett lite utifrån, alltså du gjorde ju en fantastisk World Cup innan och sen under EM var det ju. Det känns som du verkligen fick ditt stora genombrott i landslaget under den här turneringen. Hur upplevde du det själv? Nej, men så känns det väl lite. Man växte in i rollen liksom, och de första matcherna var man kände sig lite ostabilt och så, men ju mer matcher som gick, ju bättre kändes det. Men det känns väl som att jag känner mig mycket tryggare i landslaget nu än vad jag gjort innan. Och ändå spelade du faktiskt lite halvskada stora delar av turneringen. Hur fixade du det? En stressfraktur i foten, du spelade på sprutor, va? Ja, de tre sista matcherna så hade jag bedövning. Nej, det var, men jag visste inte vad det var under tiden, utan jag visste bara att jag hade ont. Liksom. Och när jag kom hem så visade det sig vara en stressfraktur. Men nej, som sagt, när man står i en semifinal och man står i en final, då byter man ihop. Så är det. Mm. Ja, det var lite roligt, för vi träffade ju din tränare Dragan när vi var i Lunds arena där under EM. Mm. Och han var ju inte alls irriterad över att du spelade liksom halvskadad, för det förstod han liksom. Är det någon match man vill spela så är det då. Däremot var han ju irriterad över att inte TV4 tog upp att du var halvskadad. Som ursäkt, de skulle missa ett skott. Precis, ja, inte så. Men ändå ursäkt för den prestationen du ändå gjorde liksom. Det tycker jag var fint. Ja, men det Dragan det. Ja. Helt rätt. Har det varit mycket så här uppmärksammat så på matcher så nu efteråt, efter EM, har du märkt någon skillnad liksom? Ja, det har varit mycket tackningar och så här, att man fått blomma och så här, och det är mycket mer mediasak också. Och folk på stan kommer fram och vill krama en och så här, och det är jätteroligt. Ja, gud vad mysigt. Vilket lyft. Vad händer Arlenberg? Kommer någon apelsin då och då? Stackars. Men hörni, vad betyder, jag har en fråga till faktiskt, just kvällens match. För Sveriges match börjar ju 2015 och Frankrikes match mot Island. Alltså, både Frankrike och Spanien är ju klara, så att det är ju inget med det. Men de ligger på samma poäng. Tror ni att Frankrike kan få för sig spela på resultat och bestämma sig
vilket lag de vill möta? Har jag oerhört så att tänka att de skulle göra. De är så pass säkra på att de kommer gå till final, tror jag. De är ganska trygga i det. Jag tror inte de bryr sig på vem som står på andra sidan just nu. De är otroligt starka. De har en del skador i Frankrike också nu. Men jag såg dem igår mot Norge. Alltså. De går på, känns som de går på halvfart där. Och Norge är inte ens nära ändå. Alltså. Så att, jag tror de skiter vilket. Alltså. De kommer bara köra och vinna matchen. Alltså. Det är jag helt övertygad om. Mm. De bryr sig inte vem de möter. Och spelar det någon roll egentligen för Frankrike om de möter Sverige eller Danmark i en semifinal? Alltså Danmark har väl varit riktigt bra, tycker jag. Och kanske varit snäppet starkare än vad Sverige är. Men samtidigt så tror jag precis som Johan att de bryr sig. Alltså man vill inte förlora en match. Man vill gärna ha en god känsla innan man spelar en semifinal. Och då går man på vinst. Mm. Men det som kan liksom... det som jag tror Frankrike kan vara rädda för att de möter Danmark framförallt. Det är deras kontringsspel. För att de har stabil med Landin nu. Bra på skytte och Frankrike har mycket skytte och det liksom passar dem ganska bra, så att då kommer de ju få springa mer när de möter Danmark, och det vet jag inte de riktigt orkar, för deras bänk är inte så bred med på grund av alla skador de får kalla in extra spelare och så nu, så att där får de bekymmer i så fall. Om vi återgår till matchen mellan Sverige och Danmark, så Johan Sjöstrand i svenska målet, han har ju verkligen, han har varit så bra så det finns ju inte, spikat gäng. Och han är väl en av de bästa i världen på att ta just distansskott. Och då har ju Danmark, Mikkel Hansen. Alla roliga favoriter. Ja. Ja, snygge Hansen. Ja, jag tittar på snygge Hansen. Ja, men då måste... ja. Men då måste ju alltså Danmark komma på någonting annat. De kan ju inte bara stå där och skjuta. Alltså hur ska de... få hål på Sverige? Alltså jag tror inte att Danmark står och faller med Hansens skytte. Så de har Bosen, de har Söndergaard som kommer in och kör 110. Jag tror inte det är jättedilemma. De har världens bästa kanter just för tillfället. Både Egert och Lindberg. Eller Michael Chifox som jag tycker han liknar. Nej, Danmark är ju... Så att, visst, Hansen gör väl sina 5-6, men det... Ja, det är ju faktiskt så att även om man tycker att han försvinner i matcher så slutar det alltid på 6, 7, 8 mål för Hansen i alla fall. Det är bra spelare. Han gör sina mål och syns inte. Det är bra spelare. Mm. Men tror du också Sabina att danska kontringsspelet kan bli lite avgörande mot Sverige? Att det tror jag. Och jag tror, fast att Sjösen är väldigt bra på distanskott, så tror jag Hansen ändå kommer dunka in några. Liksom, han är... Hinner fan inte säga skottet. Nej, det är så det går bara rasslar till bakom så blir han förkyld för det blåser med ögonen på. Och vi är faktiskt inte ens säkra på att det är Sjöstrand som står. Nej. Jag har svårt att tänka om vi inte skulle köra Sjöstrand. Alltså. Mm. Det skulle nästan vara tjänstefel, helt ärligt. Så det är nog som inte får vara bra. Alltså. Mm. Det var brutet ben, eller båda benen på Sjöstrand utan så står jag. Så då är det verkligen det. 110% från båda lagen vinner den här matchen. Det finns inget annat. Ja, det är mycket prestige. Mm. Alltså. Det är ändå derby kan man säga att det är. Det är mycket historia, kultur och tradition i de här matcherna. Så att, nej, det är... Sen går omkring Vibe kring och rejtar och ganska ställa över spelare och så, jag tror. Det är lite hatkärlek där mellan, så att det blir nog tufft ikväll. Alltså. Det blir riktigt tufft match. På tal om kontringar och så brukar man på tv när de kommenterar prata om olika kontringsfaser. Och det kanske inte är så lätt att hänga med i svängarna, så därför så styr vi upp det nu i Så funkar det med i Zanottis handbollsskola. Hjärtligt välkomna till ännu ett Så funkar det. Och idag ska vi prata om faser. Inte faser i livet utan faser på handbollsplanen. Alltså, det finns fas 1, fas 2 och fas 3. Låt oss gå igenom fas 1 till att börja med. Fas 1 är ganska enkelt. Kan man säga är att när skott kommer från anfallande lag så sticker en spelare och får passningen direkt av målvakten för att sedan gå på mål och förhoppningsvis göra mål. Det är fas 1, kontringsspel. Sen finns det fas 2, kontringsspel, skriver vi här, fas 2, så snyggt. Det är samma sak, skott från anfallande lag, en spelare sticker, får passningen, men möts upp av en annan spelare. Och då går det en passning till på mål. Det är fas 2, alltså när det finns mer än en passning i banan efter att målvakten har passat den, fas 2. Fas 3. Det är det många lag gör, eller många lag måste göra, det vill säga uppställt spel där man går på avslut. Via juggespel, eller diagonalspel och så vidare. Alla rörelser jag pratar om, Bogdan, Barca-rörelser, fas 3-spel. Hej då! Så
Zanotti. Tredje fasen, det är också då när man har det uppställda spelet som man brukar se Sveriges Tobias Karlsson byta. Ja, på anfallsförsvaret. Ja. Då ställer man i ordning sig för att spela fas 3. Det är uppställt, organiserat anfallsspel. Och sen så är det beroende på vilka som spelar, så har man olika former av spel. Det är ett spel där du spelar och ett spel när Kim spelar och så. Så att, när Kim spelar så lever de mycket på att han ska kliva sönder sina spelare där. Och han får bra utdelning här i VM, det är kul för honom, för det får han inte elitserien. Han får utvisningar och utvisningar och utvisningar, men det händer inte elitserien. Så det är kul för honom. De bygger på det att han ska klara sin gubbe, det har han gjort det varje gång hittills, så det är skönt. Men det känns som Kim gör sin livsturnering här, alltså han är ju oerhört... Ja, han har ett helt avsändning. Det är kul för honom också. För jag vet att Sydsvenskans handbollsexpert John Gustafsson, han tycker att Kim Ekdahl inte är lika bra i Lugi som han har varit i landslaget. Har han rätt eller fel? Janne Gustafsson? Ja. Måste jag svara på den frågan? Jan har många åsikter, jag har inte hållit med om alla. Jag håller tyvärr inte med om honom, men det handlar inte om miljö, omgivning, läktaren. Alltså det är mycket som påverkar. Så, tittar man vad Kim har åstadkommit för Lugi i år i elitserien, så är det inte helt långt ifrån, tycker jag. Nej. Men nu har han förstått att han kan ju kliva sönder alla. Kan man kliva sönder Chad Chuk så kan man ju kliva sönder en höger tvåa i elitserien också. Ja. Det känns som att de har inget försvar mot honom. De gör liksom samma misstag hela tiden. Han får ju otroligt många utvisningar med sig. Men sen får han ju perfekta passningar av Dad och Laurholm, så det är också viktigt. Ja. Så att det är en bra tajmat här mellan de tre just nu, tycker jag. Sabina, för att Sverige ska gå på Danmark ikväll, vad tror du blir viktigt för det svenska spelet? Försvarsspelet, definitivt. Och sen gäller det att Sverige får lite lätta mål också. Så att i kontringen som vi snackar om, både fas 1 och fas 2, då tror jag att de har chans att vinna. Men annars blir det tufft. Tror du att, att detta kan vara ändå en sån match, jag vet att man vill vinna, men att Jonas Kjellman har ju spelat mycket och han har haft ryggproblem lite till och från. Alltså kan det vara läge att vila en spelare som Kjellman idag och köra med Fredrik Pritzén, för han är också duktig? Ja, precis. Jag vet faktiskt inte hur de tänker, men ja, Pritzén har ju inte fått spela lika mycket, så nej, men det kanske, är ju, jag vet inte. Det beror på att de använder Kjellman som tvåa. De kan inte ha Pritzén som tvåa, det funkar aldrig. Men Kjellman som tvåa är ju bra där, hyfsat bra. Han vågar ta stryk nu i alla fall, det är viktigt alltså. Men ett vapen som Sverige kvar fortfarande är faktiskt Hubbes, eller Johan Sjöstrands utkast. Alltså, för han har fantastiskt bra utkast och Fredrik driver dem där bara. Det är nästa steg som Sverige ska få tryck på, det är första fasen. Där är de inte riktigt sådär. Det är mest när de tappar bollarna och får iväg dem sådär av motståndaren och kan kontra på det. Men det är inte de här raka utkasten som danskarna slänger och Landin slänger. Det är inte riktigt samma där, men Sjöstrand är minst lika bra om inte bättre än Landin på att kasta utkast. Alltså, så att, Det var faktiskt så jag var på Danmarks presskonferens igår och det namnet det surrades mest om, alltså det var Johan Sjöstrand, han har verkligen satt sig i respekt alltså. Och det är lite häftigt. Han är magiskt bra målvakt alltså. De vann ju med 86-orna, vann ju VM med U21 där med Blomberg och det var ju Sjöstrand och Pallika som stod mål där. Och de låg på 50% i varje match kan jag tänka mig. Och de är bra, det är fantastiskt bra. Både Pallika och han är jätteduktiga. Alltså. Hörni, när vi kom till arenan nu på morgonen så var det redan kö utanför där man byter biljetter. Och då kan vi säga att vi kom väl vid 8:30 och biljettkontoret öppnar 13:00. Det är många upprörda danskar liksom som har köpt biljetter hit och ja, alla kommer inte kunna se matchen i Kristianstad. Vad tycker ni om det här biljettkaoset som har uppstått? Nej, ja. Det är väl lite tråkigt att det är så eftersom Danmark har gått så långt och att man inte kan ha en större arena som den andra semifinalen spelas i. Men som vi snackade om innan, att om det hade varit kanske två andra lag som Frankrike, Spanien till exempel, eller då kanske inte det hade varit samma kaos. Nej. Ja, jag håller med. Alltså, det är ju tråkigt att vi inte kan liksom... Vi har inte många sådana här arenor i Skåne, så det finns bara som tar 10,000 liksom. Så då får vi leva med det. Det kan nog bli bra tryck upp i Kristianstad. Det är jag helt övertygad. Definitivt. Det är bra. Danskarna håller igång. Ja, det är bra akustik i den arenan. Det är jättebra akustik i den arenan. Men det känns som man ska väl åka i god tid för den tråkiga vägen dit upp. Nej, det är ingen rolig alltså. Det är ingen rolig alltså. Slippa bilkul. Precis. Hörrni, ikväll, tv-tips, arenatips. Var ska man vara? Idag ska man vara i arenan. Kommer du vara? Kommer jag vara? Sabina? Ja. Och jag med. Du också? Absolut. Jag sa inte det igår eller förrgår. Nej, men du vet. Man får ju höja blicken. Ja, just det. Man kan. Men sen är det faktiskt, om man vill så kan man ha lite uppladdning för de som sitter hemma och tittar på tv. Då sänder TV4 Sport 6:30 Spanien-Ungern. Och det kan väl vara kul att kolla in lite semifinalmotståndare. Ja, alltså Ungern slog i Tyskland igår. Ungern gjorde det riktigt, riktigt bra. Alltså. Det kan bli en riktigt trevlig match. Mm. De har fortfarande grejer att spela. De spelar fortfarande om OS-platsen. Ja. Så det är viktigt för dem att klara det liksom. Så att
Ja, det kan man kunna säga. Om man är så pass lat att inte orka ge sig ut så ska man ju säga Spanien-Ungern, alltså, tycker jag, definitivt. Innan jag släpper, vill ni tippa vilka två lag möts i finalen? Jag säger nog Danmark-Frankrike. Ja. För att? Nej, men jag tycker väl det är de lagen som har varit bäst i turneringen och de har bäst spelare på pappret. Mm. Danmark har gjort en dålig match, alltså, så det måste komma snart. Sverige de har haft en dålig halvlek och klarat sig. En halvlek liksom. Men Polen var det mycket. Ja, men Polen är fantastiskt bra. Polen är bäst. Ja, det är därför vi tog upp sen. Ja, jag stör mig. Jag vet faktiskt inte. Det är ruskigt öppet där. Så Spanien är, för de flyter sitt High Chaparral-spel, så var de livsfarliga. Så att, ja. Och Starbäck är med och lär. Så jag skulle kunna, ja, faktiskt. Alltså. Ja. För Starbäck orkar inte mer än två matcher i ett VM. Alltså. Men nu ska han spela eller tre matcher kanske. Men han är ju grym i mål. Alltså. Det är ju världens bästa målvakt. Men det hade väl varit en skuffelse? Varken Sverige eller Danmark i final. Ja, jag är så stolt över Sverige redan, så egentligen då liksom, skulle inte Sverige gå till final, så det är liksom okej för mig. Absolut. Sabina, tusen tack för att du kom och tittade förbi. Johan, kul att du kom hit. Ja, kul. Kommer du tillbaka på torsdag? Ja, men jag får. Ja, det blir perfekt. Ja. För då ska vi faktiskt träffa fotbollslandslagets sjukgymnast Rickard Dahan, för han har också jobbat med Bengan då det begav sig. Och ja, han har många roliga anekdoter och han kan svara på lite annorlunda frågor kring vad handbollsspelare har ont och vem är egentligen hårdaste killen, en handbollsspelare eller en fotbollsspelare. Det kan man ju undra. Så tills dess, ha det så bra, så ses vi på torsdag.